Nu ska vi lämna över till Linköping igen, där ju den stora statsministerduellen äger rum ikväll. Jesper och Tilde, vilka har ni med nu? Ja, men vi är ju i Linköping, ser också fram emot statsministerduellen ikväll. Definitivt. Men är ju här på Stora torget, ja, precis vid Carl Milles staty och bredvid bussarna. Här har ju till exempel bussen till Ryd, där har man ju varit en del i sina dagar. Ja, så det har du, där ser man. Ja. Och torghandeln har kommit i gång här på Stora torget. Ja. Kom gärna ner, som vi sa tidigare, ta en kopp kaffe med oss, vi bjuder. Det gör vi definitivt, en del av er har kommit och vi ska gå fram till Lillemor och Roland här som har tagit med sig hundarna Alice och Tyke. God morgon! God morgon! Smakar kaffet bra? Hey. Jajamän, sitter alltid bra. Ja, vad roligt att ni kom. Såg ni det på tv att vi skulle sända eller visste ni innan? Vi hörde talas om det lite innan, ja precis. Ja. Så att, ja, men det är klart att du måste hitta och titta. Bra initiativ det här tycker jag. Ja, vad roligt. Gillar ni Nyhetsmorgon annars? Ja. Jajamän, det är stående på helgerna. Då är det alltid frukost till Nyhetsmorgon. Mm. Härligt. Hela förmiddagen. Härligt. Men det var roligt att du sa det där med att du tycker att det är ett bra initiativ. Ja, den reaktionen det. Fick vi också mycket i Gävle när vi sände hela Nyhetsmorgon därifrån. Ja. Vad är det du gillar med men just det här att ni kommer ut i verkligheten och folk har möjlighet att kanske få vara med någon stund och säga några ord. Så där. Det tror jag är bra. Ni är härifrån Nyhetsmorgon? Ja, vi är från Nyhetsmorgon. Ja. Bor här, har bott här jämt. Ja. Stor del av livet. Ja. Vad gör ni här? Ja, vi jobbar för det mesta. Ja, föder barn. Och har hundar och matar hundar. Men vad jobbar ni med? Är det liksom, jag tänker att mycket av Linköping handlar om universitetet och om Saab. Ja, vi jobbar på det stora företaget. Det är så? Ja, det är så va? Har ni röstat än då? Eller ska ni göra det imorgon? Nej, som traditionen bjuder så gör vi det på söndag. Morgon, alltså valdagen. Ja. Vad tycker ni om de här sista veckorna som har varit? Alltså, politik och valrörelse. Ja, och spännande. Spännande. Det blir väldigt mycket. Men det är ju bra på sitt sätt. Men ibland blir man nästan lite trött på det. Mm. Även om det är bra. Har ni hunnit bestämma er? Det är ju otroligt många som inte har gjort det än. Hur är det mer? Ja, jag är förvånad att det är så många. Men det är klart, ja, när vi har nog bestämt oss det vill jag påstå. Är ni sådana som klär upp er på valdagen? Det är nämligen jag. Jag klär upp mig lite grann. Det är lite högtidligt att gå iväg med sina röstkort. Ja, det tycker jag också. Och ta liksom valsedlar från alla och allt där. Ja, nästintill. Men det ska ju vara lite så runt omkring det. Med. Tänk dig en fantastisk möjlighet och rättighet. Visst är det så? Exakt. Ja, jag är lite förvånad att det inte fler som, eller att inte alla går och röstar. Jag kan tycka det. Det är ju en rättighet som vi verkligen ska slå vakt om. Hörrni, tack snälla för att ni kom hit idag. Och Alice och Tyke var det va? Alice tack. Här. Ja. Är det där Alice? Jag vet inte att det var tvärtom. Det där såg mer ut som en Tyke tycker jag. Jaså, hon har ju kajal och sånt där. Ja men titta, där ser vi. Nej, jag håller nog fast vid att det här är mer än Tyke. Men det är ni som bestämmer, det är era hundar. Ha en fortsatt härlig helg och tack snälla för att ni kom förbi. Och fortsätt kom ner hit och ta en kaffe med oss och snacka på Stora torget i Linköping om ni är här.